Ettåriga Eleonora föddes med en mycket sällsynt kromosomavvikelse som lett till bland annat utvecklingsstörning, blindhet och epilepsi. Hon är totalt beroende av personer i sin omgivning och hennes föräldrar, Richard Lundqvist och Emma Aldins, är väldigt oroade över regeringens LSS-utredning vars syfte är att se över rätten till assistans och få stopp på skenande kostnader. Rädslan för att Eleonora i likhet med andra barn i framtiden ska nekas assistans fick Rickard att skriva ett långt och personligt inlägg på Facebook. Regeringens direktiv och den rättspraxis som följt på domen är enligt min mening inhuman och obegriplig. Det får till följd att familjer raseras, att barn förlorar möjligheten till en berättigad livskvalitet och i värsta fall kan det leda till att någon dör, skriver han bland annat på Facebook. Rickard är framförallt orolig över vad som ska hända den dag de själva ska ansöka om assistans för att få avlastning i omvården av Eleonora. Den dagen som Emma och Rickard själva måste ansöka om assistans för dottern ligger ännu i framtiden. Nu kämpar familjen för att få en förskoleplats till Eleonora när Emma börjar jobba i februari. Det finns bara två förskolor i Malmö som är specialiserade på att ta emot så svårt sjuka barn som Eleonora.